Tjena allvänner. Framförallt Jan som har levererat den här. Det här är Nerd Brewing. Inte riktigt från Härnösand där Jan kommer ifrån. Men väl från Helsingborg. Jag har druckit från Nerd Brewing förut. Det här är alltså deras original Indexus. Index Out of Bounds. Sen har de gjort några varianter med någon japansk kaffe och varianter. Så. Men det här är originalet. Jag har inte druckit den. Förhoppningarna nu är gudomliga. Och jag älskar ju det här. Det är naturligtvis bara plast hittar på. Men det ser så jävla coolt ut. Alltså det är en grej. Vem glömmer det här? Ja, ingen. Det är så jävla coolt. Så är det. Nerd Brewing, open source beer. Index Out of Bounds Oak Aged Imperial Vanilla Stout. What the fuck? Ja, det här kan bara... ja. Det här kommer bli äckligt. Not. 11,7%. Och Jan som jag nämnde här. Han var nere på ölfesten från Härnösand. Mycket trevligt och han hade med sig en hel massa godis. Och jag ska knipa åt min bild där. Det här är ju inte liksom stout homeland här ute på altanen. Där ska man ju typ sitta inne och ha lite murrigt. Men idag blev det så här. Jag har tagit någon bärs innan. Har en mellandag. Sitter och njuter. Så då vill jag ha det så. Så är det. Får man vara med och skjuta in en liten granna teori i den här vaxteorin? Man, nu är det för sent, nu har redan börjat, så kör! Ja, exakt, jag vet. Ja, ja för fråga liksom? Ja. Nej, men jag tror att det är så här att det är ju väldigt få som vaxar sina korkar idag. Ja, men det är det ju. Och det gör man ju inte på vilken dussin öl som helst. Utan det är ju när man kan ta några kronor för att det är en bra öl. Nej, men det är inte därför. Utan jag tror att det grundar sig i att en stout kan du ju spara i så in i helvetes många år. Ja, men det är ju så. Det är ingen som bryr sig om det om det är 5 eller 10. Om korken skjuter så skjuter den ju inte för att du har vaxat den. Utan då sitter den ju fortfarande caps on. Ja, men absolut. Ja. Det så du har ju fortfarande, du kan ju inte så här dubbel, alltså om du råkar dubbel... Do it. Ja, men det var min teori. Alltså, du kanske har sagt det redan innan. Nej, men det är precis så där. Det går inte att göra på en lappinkult eller något sånt där. Det måste ju vara en sån här öl. Det är skitsamma om den kostar 5 eller 10 kronor dit. Och då blir det exklusivare. Men på en stout som du kan lagra i så många år så tror jag att du kanske har en fördel i att vaxa korken. Alltså, annars kanske den skjuter. Alltså, det gör de ju inte, men... Jävligt tråkigt. Det här liksom, doftar i alla fall jävligt ljuvligt. Jag odlade champagne och den drog. Mm. Jag doftar i alla fall jävligt ljuvligt. Inte så att jag blir blown away med doften. Och jag vet inte riktigt vart jag ska säga. Men fatlagringen känns ju... Du... Hur fatlagrade den då? Det kanske jag redan sagt, jag var inte med. Men... Ja, det har inte framgått. Jag ska kolla på flaskan. Jag har inte riktigt gjort det. Nej, jag måste smaka. Skål. Tack Janne förresten. Nej, men det är ju typ så skitsaksamma om du har en lager som nu. Det kan ju inte växa, för det är ingen mening med. Skjuter den så skjuter den. Det är inte en smaksensation, men det finns en sån skön sötma och balansen är ju inte oslagbar. Ja. För om 3 år. 3 år så är den top notch. Den kommer aldrig bygga rum. Men... OG 1,1, FG 1,05, EBC 190, IBU 75. Där är det inte riktigt gissat. 11,7% sa jag. Brygg på Lilla Ölfabriken i Malmö. De är licensbrygger där. Licensbrygger, men de har inte sagt... Ja, ni fattar. Det har jag sagt förut. Det vet ni. Humlegäst vanilj. Och vaniljen kommer inte fram jättemycket, men den finns där. Och det finns en skön sötma. Och den här är jättegod. Den är inte så att jag blir blown away. Men det här är en välbalanserad fining.
Finingar. Men alltså då är det därför vaxet är där, för att den ska egentligen lagras då. Men det är där den vi här gör... garanterat bra avlagring. Det inte. Finns det är inget som jag känner så åh det här är så påtagligt. Det är inte, men det är en bra balans. Det finns vanilj, det finns sötma som är jätteskön, och den sötman är ju klassiska stout sötman. Det är inte så mycket dubblar, det är inte så mycket russin, men den tonen av sötman är det, kan man säga. Alltså lite spritig i tonen på lukten. Ja, kanske. Ja. Antappsnittet ligger den på 12-13. 11-7. Mm. Antappsnittet ligger på 4-11, Rate Beer 3-88, 91 i stil, 99 overall. Och det är den här Nerd Brewing breakade med, och sen har han gjort afterspins på den här. Med, som jag sa, japanskt kaffe och ja, det finns flera varianter som har gjort flera. Jag har druckit någon här, så inte alla. Men det är den här stilen man kan bygga på. Jag tycker att den var faktiskt ganska så halvfantastisk ändå. Ja, nej, men den är riktigt den bra. Den här är ju riktigt, den bra. Är riktigt bra. Jag kommer ge den ganska så högt. Ja, naturligtvis. För den är ju gudomlig, så att säga. Så är det. Give me back, I will set a betyg. Ja, men ska vara en klura att... Jag förstår, ni får ju lov att ta en... Förlåt. Och jag som träningsverk. Någon har gjort yoga. Men jag får ju svårt att koncentrera mig på hur gott det känns. Ja, tack. Jag tycker att den var jättebra. Det tycker jag också. Faktiskt. Och, kolla här. Kolla här. Kolla här. Den här kommer på 4,25 av mig kommer den på. Ja, jag är nog nästan på 4,5. Jag har inte riktigt bestämt, men jag ska göra den nu. Jag vet inte, för du tog den ifrån mig just. Men det är ju, ja. Men nu är det sluten. Det finns lite plommon, det finns... Då är det jävlar, därför är det jävla, okej. Finns plommon? Nej, det är långt ifrån, det är för fan. Det var närmare det är 15 mil, det är ju närmare hit. Det är närmare Härnösand, liksom. Usch, så är det inte i min ölkanal. Den här är jättetrevlig. Den kommer inte få toppbetyg. Men vi är över 4, vi är på 4,5. Kan jag ge mer än 4,5? Jag tyckte att den var jättefin. Väldigt välbalanserad. Jag kan nog göra det. Jag kan göra 4,75. Jag är helt utan att skämmas. Det är inte en topp, för då hade man behövt en liten extra kick för att vara så. Och den här smaken och så. Men 4,75. Sjukt bra. Och tack Jan. Fy fan. 4,75? Ja.